Jag har nog aldrig trott att någon försöker lura mig när jag sitter och spelar datorspel. Men det här är vanligare än vad man tror. Om det är någon som skriver till dig på ett datorspel så kan det vara så att de försöker fiska fram ditt lösenord, installera virus eller bara rakt upp och ner försöker lura dig på pengar. Om någonting verkar för bra för att vara sant så är det oftast det.